Ha kul! För jag hör ett skratt. Bra, ni har ju kul redan nu. Regel nummer 3, det är den vi kommer till här nu. Vad tror ni den är? Var högljudda! Ja, sakteliga kommer det. Ja, okej. Okay. En högljudd publik, det är ju någonting som är väldigt välkommet. När vi har en artist som kommer upp här på scenen och det är helt tyst i publiken. Hur känns det då, tror ni? Jättekonstigt. Men om det kommer upp en artist här på scenen och det låter som ni gör, ungefär så här, då känns det ju mycket, mycket bättre. Så nu ska vi se. Är ni bättre än Malmö, Göteborg och Kosta? Okej, okay, då gäller det att hålla applåden och jublet och skriket på högsta nivå. Allra högsta nivå. När den börjar dala, då kommer jag ge en liten varning. Då har ni möjlighet att höja upp den igen. Och sen gäller det att hålla den där uppe hela vägen till minst 1,36 för att slå Kosta. Klarar ni det här, tror ni? Är ni nervösa? Okej, okay, vi provar en gång till då. Hur låter den högsta applåden ni har? Nej, nej, nej. Den var högre förut. Hur låter den högsta? Hur låter det högsta skriket ni har? Bra, vi ska ha det skriket och den applåden vi kör. Klara, färdiga, kör! Det är 40 sekunder! Ja, vi är halvvägs! Jag hör inte skriket! Och där är det! Nu börjar det närma en minuten! En minut! En gång kvar, en halv minut kvar, kom igen! En minut och 20 sekunder! Ska det bli Sveriges bästa publik? 1,30! 34! 35! 36! 37! Vi ger själva en stor applåd. Wow! Oh my god! Orkar ni applådera mer? Nu vet jag att ni kan i alla fall. Så är det inte ordentliga applåder här, då får ni skäll. Är ni redo att köra igång där nu? Okej, gott folk. Har ni tittat på Idol? Är det någon som har sett varenda avsnitt? Bra jobbat, mina damer och herrar. Ni såg i alla fall finalen, eller hur? Jajamän, det var i Globen. Det var tre finalister kvar.